altijd in je fase. Maar nee, bro, dan doen. Simon, ställ dig där du ska stå, så vi kan fixa lite belysning. Ja, fan. Kom igen, diva. Fan, gör den där där. Ja, det undrar jag också. Vad gör den där där? Vilken då? Den där är stolen. Visst här? Stol. Jaha, vi kör hela den där grejen. Jag tyckte vi skulle köra ända utifrån smaken. Vilken sitter... Lossa på en. Så vi kan bära den. Så vi kan hålla den så här. Uppe. För nu har vi en som... För nu kör vi bara en kanon då. Mm. Var det bra, Simon? Mm. Klipp sönder den. Eller det gör du, okej. Mm. Jag kan hämta grenar så länge. Bra. Ja. Fint alltså. Det inte bra. Åh, herregud då. Ja. Nu är magneten nu trasig. Utrustning till BMC kommer inte vara dålig. Nej. Med förlängningssladdar och lysrör och... Allting ska med. Där är och monitors och... Dolly och... Monitors. Hur lyser du bakom dig? Skrotbil och... Vad hände? Nej, jag skojar på någonting. Boom! Boom! Alla dog. Jag tror att det var en elektriker. Nu Robin, du kan väl förklara lite, vad är det som händer? Just nu så ska vi filma en scen som... Ursäkta mig, pojke. Yes. Vi har redan filmat den här egentligen, men vi var tvungna att göra om den för att den blev så dålig. Så vi är, där är scen 3 i första avsnittet. Och det här vill vi lära känna Linus, vem man är, och Viktor. Och Viktor är ju något av en, vad ska man säga, konstig person. Nudda varelse. Ja. Hej, hej. Lugna ner dig. Jag måste köpa. Skölj med. Du dog. Yeah.